Nu börjar vi så här, ska vi börja. Vi börjar med tredjepristagare. Det ska alla veta. Det är bra, kom igen. Och då börjar vi att läsa upp motiveringen för tredjepristagaren. Årets tredjepristagare har lyckats ovanligt bra med att mala ner en ovanlig regional råvara. Ja! Kryddat råvaran med stor fingertoppskänsla och lagom mycket salt och kryddor. Köttkvarnen har skötts av ett team som lyckats förmedla kärleken till hantverket genom sin produkt och åstadkommit en enkel, välgjord, vacker och mycket god produkt som juryn tycker helt saknas på vår svenska matmarknad i sin genre. En självklar pannfärdig produkt som har allt man kan önska av en riktigt god korv. Fint presenterad, enkel, aptitlig, en intressant produkt. Trumvirvel. Årets tredjepristagare och vinnaren av 25 000 kronor är en getsalsiccia från Dalsland. Grattis, grattis. Stort grattis. Jo, vi hade gemensam tävling Västergötland och Bohuslän och Dalsland. Och så mycket musslor som han åt, så var vi väldigt glada att vi inte tävlar i samma kategori som dem. Men vi är oerhört glada över vårt första pris. Och med tanke på att det är första året som jag producerar getter och getkött och allt mitt kött har gått till provkorvar. Så, och folk här har frågat var kan man köpa de här korvarna, så ska jag genast gå hem och räkna hur många getter jag kan och kan börja försöka få ut dem här på marknaden. Men det är helt tack vare min eminente kock här som vi har en så fantastisk korv som ni har fått smaka. Och att få den direkt när man kommer på parkeringen var ju en upplevelse i sig för mig. Ja, och utan bra råvaror så blir det ingen bra slutprodukt. Jag nöjer mig med det. Tack.